Vet du vad man måste säga i början på mina videos, Sasha? Hej kompisar! Hej kompisar! Jag och Sasha ska utmana varandra. Eller jag ska utmana Sasha med era utmaningar. Ja. Jag tog faktiskt bort min bild efter ganska lite tid. För att jag fick jättemånga bra utmaningar på väldigt kort tid. Och då kände jag att det är ingen mening med att jag låter den ligga kvar. För om vi gör... Alltså om vi gör en till video sen så kan vi bara lägga upp en ny bild istället för att jag ska printa och sen sitta och leta efter den printen. Jag ska helt enkelt utmana Sasha att göra saker och Sasha får inte säga nej. Oh, nej. Amazing. Men jag tänker inte göra någonting som riskerar att få Sasha bannad eller avstängd eller någonting som jag vet att hon inte skulle vilja göra. Typ sälja sin frisar. Är du redo Sasha? Jag är redo. Jag tänker att jag kan följa med dig som moraliskt stöd på din första här för att det lät jättekul. Ja, det tycker du va? Den första är, du ska göra ett championat på ett djur ifrån Vinterbyn. Uh-huh. Så vi ska åka till Vinterbyn. Först och främst, jag har inte ens ridit utanför Vinterbyn med de här. Jag har typ bara så här galopperat runt lite på dem in i Vinterbyn. Alltså jag har inte ens pillat på dem. Kom, kom! Vi måste skynda oss för att det är ett champ som startar om 6 minuter. Så du får lära känna ditt djur här nu. Och träna det på 6 minuter. Sen är det Moreland champ. Är du taggad eller? Jag är taggad. Jag åker släde över himlen här. Ja, det gjorde jag med. Varför tog det så lång tid? Alltså, från att du gjorde de här förra gången och jag fastnade. Jag vet inte. Jag vill ha typ, jag vill ha älgen. Okej, okay, men om du tar älgen så tar jag julbocken. Ja. Måste man, ja, man måste sitta på. Jag trodde att man var tvungen att hoppa av. Hej! Okej. Okay. Oj, vänta. Jag råkade dubbelklicka. Så. Jag visste inte vad det gröna var. Det är att du lämnar tillbaka den. Ja. Ah, den hoppar ju baklänges! Man kan bara se sitt eget djur, va? Ja, tyvärr. Åh, jäklar. Åh, vad det studsar! Nej, hallå! Vänta, jag ringer till entrén. Så. Mm. Men alltså, jag sitter ju helt snett. Den är jättestor. Jag hoppas du rider på älgen nu. Att du inte bara ljuger för mig. Jag rider på älgen. Vill ha bild. Du kan ta en med fotoläget. När du startar kämpet sen så kan jag klippa in den. Okej. Okay. Jag är lite ledsen att man inte kunde vara vildhäst med djuren. Tänk vad fina bilder man hade kunnat ta i då. Alltså på sina vänner och så tänker jag. Alltså den här, gud vad läskig den är. Den springer typ i... Ja men tänk vad kul om alla kunde se. Då kunde alla se mig rida på den här. Ja. På... I Moreland. Men gud. Alltså gud vad stor den här är. Jag har inte testat att rida på den här alls idag. Jag har bara ridit på älgen och björnen. Jag vill ta en bild när vi springer bredvid varandra här. Jag har ju julbocken. Oh. Alltså gud vad liten du är jämfört med mig. Du ska se hur stor min julbock är. Vart är du? Är du där borta? Jag är bakom dig. Alltså den galopperar ju i slow motion istället för att gå sakta. Alltså jag antar att de inte har animerat några andra gångarter än just den här som den har. Gud vad bredbent den här var. Åh, den hoppar jätteläskigt. Det kommer inte att gå bra. Ja, jag har inget ljud på. Den här kan ju inte ens hoppa, känns det som. Nej, den är bara så här svävar lite i luften. Nu ska vi hoppa här. Åh! Den gled över muren. Det här kommer gå jättedåligt. Ångrar du att vi beslöt oss för att göra en sån här video nu? Jag vet inte. Åh, man kan anmäla sig. Det är 3 minuter kvar. Så. Det här är hur ofta jag deltar i championat. Jag kommer inte ens ihåg hur man anmäler sig. Jag kan klicka på schemat. Min bock galopperade baklänges. Okej, okay, Sasha, är du redo? Jag är men redo. Hallå? Jag. Va? Jag missade att det startade så jag bara stod där och bara hej. Kom igen, bockis! Räknas det om hornen bara går in i kontrollen? Det vet jag inte. Jag vet inte var hitboxen på den sitter. Åka runt. Ja, jag rida runt.
Oj. Alltså det är så obehagligt när den hoppar, för det känns som att den bara typ svävar upp i luften, typ som att den blir besatt. Och det känns så att min knappt hoppar. Den här svävar typ lite längre upp i luften bara. Min studsar bara jättelite, typ så här 2 centimeter upp, känns det som. Men det går ju bra för oss, vi ligger ju på 14:e plats. Hur missar man att kämpet startar liksom? Ah! Nej! Vad hände? Min bock gjorde sig illa, nu måste vi springa runt. Jag trodde vi skulle kunna vara smidiga och gena där, det gick inte så bra. Åh, oh, nej. Varför ska alla vara så snabba för? Låt lite så. Vinna. Jag har aldrig vunnit ett championat med en julbock, kan ni låta mig vinna snälla? Och de bara, nej. Ja, vi paxar vinsten. Det kanske du skulle kommit på innan någon gick i mål. Ja. Ja, typiskt. Ja, jag blev plats 10. Jag tänker att jag satsar på att komma sist. Jag känner att det kan vara en bra plats för mig. Jag skrattar åt. När kommer du då? Men kommer nu! Så. När kommer du då? Sist jag tittade så låg det, så var det 16. Åh, oh, duktig. Tack, jag är stolt. Ja, nu då. Ja, nästa utmaning. Ja, men jag vill hämta min häst igen. Ja, men jag vill också göra det. Jag vill inte ha den här. Den är så obehaglig att springa med. Alltså jag håller med, det här var verkligen jobbigt att springa. Ska vi ta nästa utmaning? Alltså det är så många. Den här är ju den bästa. Se vem som kan köpa flest hästar på 10 minuter. Jag har 700 starcoins. Alltså jag har ju starcoins, men jag har ju ingen lust att bara köpa massor av hästar bara för sakens skull liksom. Nu känns det bra igen. Den får en att köpa upp alla sina starcoins. Sasha, det är dags. Börja shoppa. Här, ta på er svarta outfits med svarta hästar och spionera på folk. Ha en bra dag. Men du, kom, vi kan gå hit. Vi behöver inte gå hemma. Kom. Vi har ju båda varsin svart häst. Var det du som gruppade mig? Nej. Men jag vill vara i gruppen. Ja, förvaring. Men jag är ju... behöver ju bara byta, kolla. Var är den med mig? Jag hade ju en väldigt blåbrun outfit. Men jag byter till en svart. Ja. Inte det där var lila. Men alltså jag kan inte se vad jag tar på mig om du står och stegrar i mig. Det fungerar inte. Det här är min snikarmössa. Den här skulle jag ju sälja. Åh, jag vill sortera i min garderob ordentligt, men jag har liksom inte plats. Svarta stövlar. Var är de jag brukar ha? Var har jag lagt dem? Nu är det... Vart ska vi snika på någon? Ska vi smyga efter någon random stackare? Vet du något bra ställe att snika jag på folk? Jag tycker vi borde ha den här masken också. Vilken? Den här tjuvmask. Tjuvmask? Jag ser ingen mask. Du, nej, vänta. Du har ju inte tagit på den. Nej, jag letar efter. Vi borde ha den här. Ja. Men var är mina stövlar som jag brukar ha? Nu är jag jätteförvirrad. Där är de. Jag tror det är de. Jo, det är det. Eller vänta, ska vi ha den här istället? Det är obehaglig ju. Den? Alltså det spelar ingen roll, tar den tycker det ser bäst ut. Ska du ha t-shirt? Det är vinter, Sasha. Men det är från Norrland. Jaha, ja. Jag kommer ihåg när det var någon som gnällde när hon var hemma hos mig i mars, var det va? Jag ska åka på södersemester och så var det mer snö här än vad du hade hemma. Det var så kul. Vänta, jag får väl hitta den. Men jag tänker att den här. Ja. Varför har jag så fullt med grejer överallt?
Jag vet ju att det är jag som är problemet här, men jag tycker om att gnälla om den då. Har jag ingen som är det här svart klassisk hoppsadel? Eller... Vem är det som bjuder gruppinbjudning nu? Var det du? Nej, men jag sa ju innan att jag bjuder i grupp. Jag lyssnade inte. Nej, du brukar inte lyssna. Och så blir du jätteförvirrad när jag bara, men Sasha, jag berättat det, och du bara, ja. Varenda gång. Och ett trends med. Vilket ska vi ta då? Vi vill ha det som är till här egentligen, men jag tror att det sitter på en häst. Nej. Jo, det gör det nog. Ta det ebenholtsfärgade trendset. Men så, tack. Nej, jag har ju inga svarta benlindar. Ta vanliga svarta. Alltså, det är sånt kaos i min garderob. Nu när garderoben funkar för mig igen så kanske jag ska ta och rensa den. Jag tar svarta lindar så att det... Fan, jag har inga helt svarta. De är så grå. Ja, de får funka. Okej, okay, jag är redo. Nej, jag glömde min mask. Var tar jag den då? Vilken tog du? Ska vi ta den som du har? Ja. Gör det. Kolla vad farlig jag ser ut. Jag vill också ha den där mössan. Vi ska bara sälja den där sadan. Så, för jag har redan samlat hela outfiten, så nu bara jag gör mig rik på sadlar. Okej, okay, vad ska vi göra? Jag glömde bort vad vi skulle göra och jag måste in i... Ska vi spionera? Här, ta på er svarta outfits med svarta hästar och spionera på folk. Okej, okay. Men jag känner att vi kan inte spionera på folk här. Nej. Vi får hitta ett bra spioneristäde. Oj. Men Silverglade, det brukar inte ha en massa folk där. Typ Silverglade-byn, tänker du? Ja. Okej, okay. Då ska vi vara sneaky nu då. Eller Silverglade. Ja, Silverglade. Steves. Är du bra på att spionera? Det beror på. Jaha! Kanske. Jag vet inte. Jag bara, vad fan är jag i Borland? Jag blev också så jag bara, ja, men jag kommer ju komma till mitt hemstall då. Det är Fort Pinta, så kan jag ta transporten därifrån. Men nu gick det ju springa. Ja, det var så jag också tänkte. Vart är du? Jag springer. Jag ser dig inte. Va? Nej. Det går ju... Nej, där var en annan spelare. Jag tänkte, jag kanske är ensam nu. Varför vart ser du inte mig? Var det du vart som bjöd in mig i grupp? Nej, vart är du precis? Jag är utanför Silverglidby nu. Vad snabbt du sprang. Ja, jag är snabbis hästis. Jag körde därför jag inte såg dig. Jag sprang iväg. Ja. Det är jag och Fantomen. Det är backen nu. Va? Hur långsamt springer du? Backar jag... hela vägen, eller? Nej. Jaha, jag bara sprang. Jag sprang på en gång. Jag ska hitta ett offer. Och spionera på. Det är någon som är och hoppar här borta. Jävlar vad snabb du var. Ja, jag är Ninja Fantomen. Nej. Nu är jag utanför byn. Nej, personen löper iväg. Hallå? Ge dig. Jag springer ju. Oj, det var Nadja. Nej! Mitt spionoffer gick in i sitt hemstall. Vi kan spionera på Nadja. Hon kommer aldrig upptäcka oss. Hon kommer bara, alltså vad är det för fel på de där två? Vi borde gå in här. Här kan vi gömma oss. Ska vi gömma oss här inne? Här. Vi spionerar på folk som kommer att kolla klubbna. Ja. Det är en person här. Ska vi spionera på stackars Jamie som står här? Bara. Ja. Alltså vi är ju inte så bra spioner för vi gick ju rakt för det.
ingen har sett oss. Lite coolt att taket är välvt här inne. Det inte är fyrkantigt. Vart är alla människor? Ja, vart är de? Det är lördag förmiddag tänkte jag säga. Det är mitt på dagen. Snart eftermiddag. Jag vill ju hitta någon som gör något och spionera på dem. Michelle läser ett brev. Det var mitt. Jag såg den först. Kolla, nu rider de iväg. Ja. Vi rider efter henne. Spionera på skäcken. Skäcka dem. Åh nej, vänta. Åh, oh, nej. Vänta, jag om dig, Sasha. Okej. Okay. Nu gick hon. Åh nej. Jättesneaky. Hon rör sig. Okej. Okay. Oj, vänta. Backa in, backa in. Nej, hallå, min häst vill inte backa. Så. Här kan ingen hitta oss. Nej. Åh nej, hon rider iväg. Efter henne. Oops. Eller rider de bara runt? Det här är inget konstigt alls. Jag hade planerat att stå här lite. Hur kul hade det inte varit typ att följt efter? Alltså, spionera på en person och se vad hon gör hela dagen i spelet. Alltså, jag tror att personen bara hade iggat oss. Okej, okay, kusten är klar. Nu springer vi. Det här är inte alls misstänksamt. Jag ska bara rida lite dressyr här i hagen. Aj, paddocken heter kanske. Men ja. Hur länge ska vi följa efter någon? Jag tycker vi hittar ett nytt offer. Någon som är på väg att göra någonting. Kanske här står ju folk mest still. Mm. Om det finns någon i ridhuset kanske. Ska vi följa efter någon i ridhuset? Men ska vi åka transport? Ja, vi tar transport. Gick om det kanske är någon som levlar. Kan man liksom springa vidare nästa ställe? Mm. Thieves verkar vara en plats där alla står stilla och obsar och har det koll på folk. Ja, men typ. Eller har en AFK-plats i Thieves. Mm. Okej. Okay. Mot våra nästa offer. Alltså stackars människor, vi är sjukt jobbiga. Åh, vad gör de? De gör något. Det är bakom trät här. Undrar vad de gör. Tror du de spelar in någonting? Jag vet inte. Ta bilder kanske. Varför är de... Nej, jag tror att de var kloner av varandra men de hade olika hårfärg. Oh, de är olika klubbar. Ja, men tänk om de spelar in en video och så förstör vi nu genom att stå i bakgrunden och bara, hejla. Stackarna. Fast alltså... De får väl ligga oss, men jag vet själv hur jobbigt det är om man håller på att göra någonting och så är det någon som står en bit bort på håll. Vi borde göra så här. Okej. Okay. Hur springer man? Alltså, vi är hemska människor i spelet, Sasha. In i busken. Ja. Du buskar där. Var det en snuskbuske? Ja. Vi springer och gömmer oss bakom hennes häst. Men vänta, jag kryper ju. Okej. Okay. Alltså, stackars människa. Oj, jag satte mig i svansen. Okej. Okay. Hur de har sett oss? Ingen aning. Vi borde ha bytt vårt hår till svart också. Ja. Jag känner att de borde ju iggat oss om de gör något där de inte vill ha med oss i bild. Alltså jag får lite dåligt samvete för jag vet själv hur jobbigt det är när folk håller på så här.
Vad gör hon, tror du? Jag vet inte. De har säkert lite upp sig väldigt fint, så någonting gör de nog. Alltså, de måste ju tänka, vad är det här för idioter? De blir bara, hej, vi är så roliga. Alltså, vilken ankskärt man får. Ja, jag tänkte precis på det. Det bara sticker ut, bara boing. Alltså, vi var inte så jättebra på det här med att spionera, men... Hej, hej! Åh, nej, nu gör de sig redo att slå oss. Nej, okej. Okay. Vad ojämn marken är här, jag har inte tänkt på det innan. Det är väldigt ojämn. Har det alltid varit så? Antal. Okej, jag tror vi får hitta ett nytt offer. Nej, aj! Slog i huvudet! run away! Okej. Okay. Vi hittar någon. Ska vi fortsätta ta nästa utmaning? Ja, vi var inte jättebra på det här med att spionera. Nej. Busa på natten. Ja, det är lite svårt. Det är ju mitt på dagen att spela in. Köpa den fulaste hästen ni kan hitta och döpa den till det fulaste namnet ni kommer på. Jag hade gjort det med det här Starcoins. Sasha? Ja? Du ska... Jag har en utmaning till dig. Det här kan inte jag hjälpa dig med, för att jag är ju... jag är redan färdig. Du ska klä ut dig till mig i spelet. Aha. Ja. Okej. Okay. Vänta, jag vill inte ha... Men då ringer jag hem och så kan jag bjuda in dig till mitt hemstad. Mm. Och då ska jag göra på det jag tror. Mm. Vad sa du? Jag är klar nu. Ja, jag bara var i min egen värld. Bara, lite till och med smink. Men oj! Ja, det där är absolut något jag skulle ha på mig. Du använder ofta den här västen, du vet ju. Ja, det är den finaste västisen. Ja. Vart har mina bilder vägen? Där, mina printscreen. Okej, men jag tänker att vi går någonstans nu när du är jag. Ja. Och vi bor i Fort Pinta båda två, va? Eller? Ja, det gör vi. Gud vad smidigt. Och så tänker jag att vi går fram till första bästa person. Nej, alltså det där är ju den stackaren vi var och terroriserade innan. Vi kan inte terrorisera samma person mer. Här däremot har Hanna. Ja, jag tycker du kan fråga Hanna om hon ser vem du har klätt ut. Om hon kan se vem du har klätt ut dig till. Och så står jag här. Ja. Du får gömma dig bakom trädet där. Bakom trä? Okej. Okay. Vänta, vi tar henne här. Nej, hon vill inte vara med. Hon bara, run away. Jag gömmer mig jättesneaky. Men nu ser jag ju inte. Skriver du säg chatten? Säg chatten heter det. Oj, vad bra. Jag har gömt mig också. Vem tycker du jag ser ut som? Förstår du hur mycket jag skulle skratta om hon skulle svara att du såg ut som en bug? Nej! Då skulle det ju vara jag som var bugen! Nej, jag skojar bara! Haha! Kanske? Ja! Ska vi hitta någon mer? Ja. Det är bara, ja! Det är jätteroligt att se ut som Hailey Rainstorm. Kom, vi åker med båten. Bussen! Bilen! Bussen. Transporten! Alltså, det är bara med dig det här händer. Ska vi åka till ranchen? Ja, men det kan vi göra. Vi hade i och för sig kunnat springa dit över isen, men... Det är jobbigt. Mm.
Det är väldigt lite folk innan. Jag tänkte, innan. Det var Josh. Här är Lea. Står här. Vänta, jag kan inte stå precis för det. Alltså, det är inte säkert att den personen har en aning om vem jag är ens. Och vad bra jag har gömt mig. Den här hästen är väldigt fin. Den äger inte jag. Kanske har gått ifrån datorn och vi bara hej hej. Svinjobbiga mot alla. Mina hundar ska hålla på och leka i bakgrunden. Men Janne, du har ju dött här. Ja, men jag trodde ju det skulle vara folk här. Vänta, det kommer ut någon där. Kommer det ut någon? Tana! Okej, vänta, jag gömmer mig här borta. Jo, jättesnicky. Nej! Hon försvann, fan. Hon gjorde nog tävlingen. Men där kommer den med en urhäst. Där kommer ut den. Kommer ut den? Alltså, vi är så jobbiga mot folk. Det känns ganska jobbigt. Jaga folk. Nej, hon stegar mot mig. Nej, men vad fan, nu gick hon in i sitt hem där. Stackaren kanske var chattbannad, inte kunde svara. Hon svarade. Jag ser det, jag har chatten upp här uppe. Här uppe, här borta, i busken. Där jag är och creepar. Och jag skulle ju haft en urhäst så jag kunde lägga mig ner i busken också. Åh nej, så står Amanda Youngblood här. Jag tycker det är så. Oj, det vet jag inte. Nej. Kanske inte har någon aning om vem jag är. Det hade varit lite kul om hon hade sagt att du ser ut som typ, alltså någon filmstjärna eller något. Men är det, alltså Sasha, ja? Hur är ljudet på din telefon? Oj, förlåt. Och jag, nej, men jag blir så här jättefundersam hela tiden, för jag tror hela tiden att det är min telefon, eftersom vi är en Snapchat-grupp. Och jag bara, vad är det för någon som håller på? Det var pinsamt att Amanda kom med mitt där vi. Hon sa att hon var dålig på sånt. Ja. No. Åh, det är synd. Vadå synd? Hon kanske tror att du har klätt ut dig till någon känd person. Och sen hon typ bara, aha, nej, jag kände inte igen. Nu ska vi se. Alltså, vem är det som spammar hela tiden? Ingen aning. Sasha, jag har en ny utmaning till dig. Uh-huh. Du ska skriva i globala. Uh-huh. Jag ska skriva i globala. Du ska skriva att du är chattbannad. Okej. Okay. I globala. Shoppen, chatten. Och vi tycker att vi är jätteroliga och alla bara... Jag märker det, jag med. Ja. Det är jobbigt faktiskt när man är chattbannad. Skriver i chatten. Nu ska vi se, har vi några mer? Och tävla om vem som kommer först till bron i Silverglädd med startutrustning på. Min startutrustning finns ju inte kvar. Inte min heller. Jag fick också den utmaningen på mitt konto. Kanske var samma person. Ja. Ja, Sasha, här är en utmaning. Den kan du göra här. Jag tänker att du ska ta dig upp på hästtransporten. Upp på hästtransporten? Mm. Men jag ska komma upp på den här. Det vet jag inte. Så det är ändå mer utmaning. Jag står här och tittar. Mm-hmm. Jag vet jag för att jag kan komma upp på den i Steve. Uppsen så. Går det bra? Nej. Det var bara övningsomgång, eller hur? Ja. Ja.
Men, vänta. Oj. Vad löper du iväg där borta för? Jag kunde komma på den. De där är väl inte ens solida. Du glider bara igenom dem, tror jag. Kanske. Nej. Nej. Hör mina katter? Nej, det gör jag inte. Ja, det är race här nu. De har ju tittat på Tokyo Drift och smyg. Åh! Så nära! Ett försök till får du. Men om du inte klarar den här får jag hitta på valfri utmaning till dig nu. Okej. Okay. Ilse där. Oh! Nej, du är på bilen, inte transporten. Tänk på att om du inte klarar det så får jag hitta på vad som helst. Och då blir det ponnyer. Oh. Vänta, jag är fortfarande på bilen. Ja. Fortfarande chans. Det gills tills du har ramlat av bilen, tycker jag. Kom igen, Sasha. Nej! Åh, oh, nej! Men då så, Sasha, då får jag hitta på en utmaning åt dig, eller hur? Mm, då tycker jag att du går till ditt hemstall och sen byter du till en gammal ponny. Ja, oh, men gud. Vänta. Gå till ditt hemstall och bjud in mig. Ja. Åh, oh, de skrev. Någon skrev innan i alla fall. Hej, hej. Och så går jag härifrån. Alltså, det känns så jättetrygg. Kommer fram och skriver hej. Och jag går därifrån och vinkar liksom i farten och bara, bah. Den är bjud in dig. Mm. Vi hittar en ponny här. Ras. Du. Ja. Gå ta en ponny. Varför skrattar du? För att jag tycker det är så roligt att spela i midi med dig igen. Det var så länge sedan. Okej, okay, jag har en gammal ponny här. Du har ju fortfarande din häst. Jag trodde du hade bytt häst och försökte trolla mig. Och bara, jag har bytt nu. Gå till din ponny. Men ska jag ha samma utrustning? Nej, gå till din ponny. Okay. Jag får inte komma in. Nu får jag. Försök inte. Och så går du till din garderob. Uh-huh. Och så tar du på dig en rosa tröja. Vilken som helst. Men det där var typ. Ja, men det duger. Och så en valfri svansrosett. Ja, det där blir fint. Valfri svansrosett för att göra Nemo glad. Hon älskar svansrosetter. Alltså, okay. Din ponny är ju typ större än min Marvari nästan. Alltså, kroppsmässigt menar jag. Wow, jättefint. Kom, nu går vi ut. Nej, men... Kom nu! Det blir roligt, kom igen. Du får hämnas på mig sen, så att det är lugnt. Men just nu är det du som ska skämmas, så det känns ganska bra att det inte är jag än. Här, Sasha. Ja? Kan du gå fram till Hedvig här? Men du är ju de säkert som stakar dig, ja. Och så frågar du om du får vara med och rolla. Okay. Men du måste skriva det i chatten så att jag ser. Jag vet inte, på mig. För det är så kul, men det är så roligt. Du får stegra lite så de förstår att du pratar med dem. Om de inte svarar kan du skriva deras namn. Du kan lägga till lite oh my god och snälla också. Åh, typiskt. Fråga om du hade fått vara med om de hade rollat. Det är kul. Det var
sitter du här och gud, vad har hänt med henne? Kolla vad! Snäll! Det är så många som är att vi ska vara med på championat, men det är inte så lätt för att det tar ju en stund att vänta på championaten liksom. Sasha, du får säga nej. Den här får du faktiskt säga nej till. Köpa en pony för 200 starcoins. Det säger nej typ. Jag har inte så mycket starcoins, jag vill gärna köpa typ en häst jag vill ha sen. Ja. Kom, vi ska gå in i stallet igen. Eller du måste gå in i stallet och bjuda in mig. Vänta, jag måste säga tack. Ja. Bjud in mig. Jag vill vara med. Jag kan bjuda in dig nu. Så. Jag måste köpa stallhjälp här. Jag märkte det också innan att jag hade bara några dagar kvar. Jag har 0 dagar. Jag hade typ 8 tror jag. Jag vet inte. Men jag brukar alltid ha fullt, men sen har jag inte haft det. Vad är det här för hästkö som har blivit? Jag vet inte. Jag har en utmaning till dig. Ja. Och det är att du ska mata alla dina hästar som är i stallet nu med bananer. Ja men gud. Jag vet att du har en bananstash i garderoben. Det är bara att gå och hämta den. Vet du det? Jag känner dig, unga fröken. Jag vet att du har en bananstash. Men då vill jag så här. Sortera hästar. Så. Ska se. Mina bananer. Jag har bara 19. Men det var ju inte 19 hästar i stallet. Ja, det var 19 bananer. Just det, jag var fattig och sålt mat. Okej, jag börjar med han här. Här får du en banan. Hur mycket hjärtan det blir nu. Åh, min gamla klubbhäst. Ja, han förtjänar alla bananer. Kan jag se att du ger bananer? Nej, du ger hö för mig. Åh, det hade varit roligare om jag hade sett bananer. Och sköt hästen. Men hallå. Jag får inte ge han banan. Det är väl ändå en hon? Nu? Ja. Ja. Nej, det är en han. Hur är det en han? Berry, berry. Ja, men det är väl ändå en häst. Alltså, det är... Ja, just det. Mia är väl ändå ett sto? Ja. Wow. Det är väl ändå en häst också? Gud, vart att hon vill skötas när du sa det. Alltså, precis att hon vill skötas. Ja. Det är skönt att vi är precis lika förvirrade hela tiden. Så det är ingen som blir irriterad på något annat. Utan vi bara, ja, det här är väl livet då. Ja, var det där mitt schabrak va? Vad förstår alla med utrustning på? Du är värre än vad jag är. Jag kan ta. Det är kaos i min garderob. Ja, det kan jag tänka mig. Men jag får inte ge banan, jäveln. Medan du gör klart dina bananmatningar så tänker jag hitta nästa utmaning till dig. Oj, vi har jättemånga utmaningar kvar. Vi kanske får dela upp det på 2 videor ändå. Ja. Jag har den sista till dig. Okej. Okay. Du kan göra det typ medan du gör den här utmaningen. Ja. Jag vill att du öppnar den globala chatten. Mm-hmm. Och sen så skriver du exakt det jag säger nu. Okej. Okay. du ska... skriva hej alla drakungar. Mm. Vänta, testa och vänta. Jag gruppar dig först. Testa skriva drakungar till mig först. Okej, bra, jättebra. Då ska du skriva det i den globala chatten. Ja. Och du ska inte bara skriva det, utan börja med att skriva det. Ja. och så skriver du nej, nej, nej. Oj, jag tror jag redigerade bilden. Jag söker grov kod
Alltså kärlek och drama. Jag söker grov. Kod. K-O-D. Någon som vill rolla. Grov kod. Ja. Det är kärlek och drama. Jag söker grov kod. Ja. Och sen mellan... Eller... kommatecken. Någon som vill rolla. Alltså alla är så jävla vana vid att vi håller på här i Järre. De kommer bara, ja, nu håller de på igen. Alltså det är liksom sällan någon reagerar på vad vi håller på med. Alla är så avtrubbade. Ja, det är ingen som svarar. Sure. du måste fråga om de vill vara i grupp med dig så ni kan rolla. Eller så bestämmer ni en tid. Du är lite upptagen just precis nu, men... Det går ju sen. Jag vet inte om det... Du förstår själv att du måste vara inne klockan 17 nu. Nej, jag kommer ha en ursäkt sen. Jaha, okej. Okay. Vad ska ursäkten vara? Jag somnar. Jaha, oh, okej. Okay. Ja, men det är ändå legit. Det kan man ju inte hjälpa riktigt. Är alla dörrar öppna till hästen när jag var inne hos nu? Nej, det är stämt. Varför är den öppen där till den gamla klubbhästen för? Ingen aning. Råkar du göra något med den? Alltså, råkar du sätta dig på den eller något? Nej. Nej, då vet jag inte. Hur många har du kvar att mata? Ja. De här. Jag tycker du är duktig. Men ät bananjäveln då. Jag tycker du kämpade på bra. Ja. Men den här är jättearg. Varför är den jättearg? Den drar bak öronen så som den var jättearg på mig. Och så himlar den med ögonen också. Jag har bara fyra bananer kvar nu. Åh nej. Jag får gå in på ditt konto och göra lite dagliga så jag kan köpa bananer åt dig. Det är nu de har tagit bort bananerna. Men kolla, jag fick en banan över efter den här hästen. Mm. Då är det din speciella banan som du ska spara. Ja. Jag tycker att vi fick till det ganska bra här ändå. Ja, så. Yay! Bra matat! Yay! Men ska vi dela upp videon kanske på två ändå då? Jag tänkte att det inte blev så mycket, men det blir ju ganska mycket för att... Jag tänker ju aldrig att det tar tid att göra sakerna med. Men det blir sant. Så, var har du sprungit iväg nu då? Är det vid bananträdet? Nej. Ska vi säga hej då? Ja, men det kan vi göra. Mm. Tack för att ni tittade. Vi ses i nästa video. Den borde ju komma ut snart. Vi får spela in det så vi inte glömmer bort. Ja. Tack så mycket för att ni tittade. Hej då! Bye bye!